Ja, mitt namn är Leopold Birko. Idag är det den 30 juli 2013. Jag ska idag prata om BankID på en Windows-dator. Den Windows-dator jag har här är Windows 7 med ett 64-bitars system. Jag kommer inte i den här videon gå in på vad som är skillnad mellan 64-bitars och 32-bitars. I den här videon är det BankID alltså, och det är någonting som ges ut av en bank. Och det är en form av virtuell legitimation kombinerad med inloggningsverktyg. Det här verktyget är en virtuell legitimation som visar att du är du. Och det fungerar som en nyckel till många myndigheter, till exempel Skatteverket. Där går det in för att deklarera, söka personbevis och lite andra aktiviteter. För många småbarnsföräldrar är Försäkringskassan bekant. Här så använder du ditt BankID för att anmäla vab, hämta blanketter och ansöka om andra bidrag. Till exempel om du är sjuk. Någonting som kanske inte är lika känt är verksamt.se. Här så är det att tanken du ska samla dina företagsärenden, som att om du vill starta ett bolag, ansöka om F-skatt, ansöka om moms. Och här så är det om du ska bli en verksamhet som hanterar momspengar. Till exempel om du ska sälja saker eller köpa saker. BankID fungerar också som en nyckel för att logga in på vissa banker och vissa sparbanker. Där kommer jag att visa lite kort vilka banker det kan vara till exempel. Efter installationen rekommenderar jag dig att starta om datorn. Då ska vi börja med att öppna upp en webbläsare för att kunna ladda hem BankID. Jag använder mig av Opera webbläsare. För ja, tycker den är bra. Då knappar vi in bankid.com. Då dyker det här upp. Jag har redan zoomat här så vi ska zooma ut lite grann. BankID, här till höger så ser du för privatpersoner. Klicka på det. Här har du då dina tre alternativ. Det är att installera BankID, få support på BankID och att testa ditt BankID. Vi är idag intresserade av att installera BankID, så klicka på install.bankid.com. Det som blinkar till är att vara ett kontroll av ditt system. Och det är att det kontrollerar om du har BankID installerat, om du har BankID installerat, vilken version det är, om det behöver uppdateras eller inte. Just nu finns inget BankID installerat på min dator, utan vi ska ladda hem det. Klicka på ladda hem och så väljer vi skrivbord. Och ladda hem. Nu, på min dator står det MSI. På er datorer kan stå EXE. I för dig som använder är det ingen praktisk skillnad. Det enda är att EXE är mer använd för 32-bitars system, medan MSI är mer använd för 64-bitars system. Som jag sa tidigare, det här kommer jag inte gå in på i detalj i den här videon, utan det kan jag ta upp i några videor längre fram. Då ska vi gå in på skrivbordet. Det kan man använda så antingen gå in på skrivbordet eller gå in på en smart mapp. Det är Explorer. Då hittar vi BankID. Dubbelklicka på den. Vi ska köra paketet. Och det här sker mycket automatiskt. Att du behöver bara klicka på den och installera av sig själv. Medan den installerar, det står på engelska. Det är ingenting som du behöver oroa över, utan det kommer gå över på svenska. Vi kan titta på en bank. Nordea till exempel, nordea.se. Här så loggar in. Ja, här har de lite information, medlekommission till exempel. Och där har BankID installerat klart. Och nu är vi intresserade av att logga in. Hos Nordea så klickar jag på logga in. Och sen finns det någonting med e-legitimation. Och då är man sätter in sitt kort i sin bank. Dosa, det är en vit liten sak som du ger på, och du använder ofta av ditt Visa-kort eller ett dedikerat e-legitimationskort.
Handelsbank används av en dedikerad e-kortsgrej. Handelsbanken så väljer man logga in privat. Och så dyker upp de här tre alternativen. En kortläsare ansluten med sladd eller en kortläsare utan sladd. Om du har BankID så rekommenderar jag mig ett sladd. Vi kan också titta på Svea Direkt. Där har vi dem. De används också av BankID när man loggar in. Ja, du har alternativ. Du kan använda dig av ditt personnummer kombinerat med lösenord eller använda dig av ditt BankID. Inte alls kombinerat utan BankID eller Nordeas lösning på BankID eller Telia. Och det här var lite kort om hur man installerar BankID. Det här nere så ser du BankID i ditt aktivitetsfönster. Om du klickar på det så ser vi att det finns inget BankID här. Det beror på att jag har installerat Handelsbankens kortläsare som jag använder mig av. Det här var kort om BankID, hur man installerar och använder sig av det. Några frågor så jag bara skriva en kommentar. Jag tittar på min inkorg då och då. Så det är bara skriva om ni har några frågor. Tack för mig.